Hadi, hadi, hadi! Hej allihopa! Hej allihopa! Hej allihopa! Hej allihopa! Ja! Hej allihopa och välkomna till en ny video! Tjenare med dubbelakor! Jag har ställt upp lite ljus här. Dra åt helvete, like Doris. Tror du att jag vill vara med i din video? Och här har vi en växt. Fuck off. Inspo! Jag får ju inte så mycket hat. Tack gode gud, tack god. Och om jag får det så här från en liten 12-årig kille eller tjej som sitter där med. Men idag tänkte jag få läsa upp lite konstiga och elaka kommentarer. För satt, nu kör vi. Inget hat, men du ser förfärlig ut med rakat hår. Ni kanske kan ana att mycket av hatkommentarerna jag kommer få är på min rakar av håret video. Inget hat, men jag är inte rasist, men jag är feminist, men really? Jag brukade stoppa in fingret, ja det ska stå fingret, i örat och lukta på mitt öronvax. Sen prövar jag att smaka. Gör inte det. Gin Silvercat, jag måste erkänna en grej. Jag har också gjort det. Fy fan vad äcklig du är! Alltså erkänna att man har smakat på sitt eget öronvax någon gång. Eller är det här bara jag? Typ ibland, när jag var liten, brukade jag peta mig i öronen med så här hårspännen. Och så brukade jag lägga tillbaka dem så här och tänkte inte på att jag kanske borde ta bort det som är på. Och sen min syster då, ibland, brukar sitta och knapra på hårspännen för att hon äter typ allting hon ser. Hon bara... Och då sa hon en gång, fan Lisa, det här smakar öronvax. Ja, det är för att jag har haft det i örat. Och då blev hon asäcklad och bara Men då är frågan, hur visste du det, Lin, att det smakade öronvax? Jo, för att alla har provat någon gång. Det är bara så. På tal om fisar så luktade mina fisar asäckligt igår. Good to know. No offense, but you're pretty. Retarded. Skriv bara för attention. Jag fattar inte den här kommentaren. Den är så jävla ologisk så är det sant. I do not get it! What are you trying to say? What are you trying to say? Jag träffade dig i min dröm. Började gråta när jag insåg att det var en dröm. Åh, du är gullig, prinsess Elsa! Åh, du är gullig! Åh, du är gullig, prinsess Elsa! Åh, du är gullig, prinsess Elsa! Blev rädd att någon skulle tro att jag kollade på porr när jag såg denna videon. Haha. Det gör du med. Nej, jag skojar, man ska inte hata tillbaka. Du är faktiskt jättegullig. Alltså det här är ju typ gullig. Kolla på honom, fy fan vad söt han är. Då skulle jag säga så här. Då var jag välpolerad och fin pungkula. Ingen äcklig, svettig och hårig. Fan vad ful. Jag håller faktiskt med. Lurad. Mustasch här. Fint mustasch. Alltså jag vet, jag har mustasch. Jag blir så glad när folk framhäver mina bra sidor. Det är fult, du är fan ful. Tror jag bryr mig eller? Och hörni, det var faktiskt allt jag hittade för idag. Men tryck på like så kan jag göra en video. Glöm inte att gilla och prenumerera framförallt och kommentera. Och ja, ni vet hela den här fadrullan. Så ses vi i nästa video. Kan vi hålla med om det? Kan vi hålla med om det? Tycker ni att vi ska ses i nästa video? Tycker ni att vi ska... Shit, jag får fan inte stämbanden. Du får ge dig. Det är alltid så här när man ska stänga av sin video. Man bara... Ska jag avsluta nu? Den vart ju skitdålig. Thomas! Vad vill du? Vad gör du? Nej, men du, jag måste lägga på. Jag gör faktiskt en video. Hej då! Nej, men... Na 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 na! This is emergency!